Hallå ja, välkommen till Morningstar. Hoppas allt är gött med dig. Det är i alla fall gött med oss. Det är det. Yes, så nu tänker jag ta en... Hade du inte kaka här igår? Nej. Det ligger en julklapp. Barnoasskiva, det är inte dåligt om barnoasskivet. Jag tänder idag. Alla fyra ljusen. Tänder det från det året? Ja, fyra. Tre. Du tänder nästan lika bra här som jag. Två. Ett. Och så kan man, istället för att blåsa så kan man göra så. Men riskerar jag att från igen. Trick var det. Ja, väldigt nära. Jaha, nu är det snart. Det närmar sig till jul. Vet ni vad jag har gjort? Nej. Jag har gjort en jättefin viktig lapp här. Vi har ju pratat massvis. Och jag har verkligen tänkt. Jag har verkligen tänkt. Jag har verkligen gått igenom allt som jag tänkt på. Och jag har tänkt att det här skulle kunna gå till så här. Får vi höra. Får vi höra. Jo. Det här är du menar att du har kollat upp allt som vi har kommit på här? Kollat upp och kollat upp, jag har tänkt. Du har tänkt, okej. Okay. Och jag tror att det var så här att ungefär för ett par veckor sedan så bestämde regeringen och Anders Borg här då, finansministern, att alla i Sverige skulle betala skatt, alltså deklarera. Och det här är alltså för att datera lite mer exakt när Carl den 16 Gustav var kung i Sverige. Var och en begav sig då till sin hemstad. Okay. Och den här mannen, vi kan kalla honom Daniel, han begav sig då från där han bodde, en bit bort, till Varberg, skattekontoret här och sin hemstad, tillsammans med sin fru som väntade sitt barn. Och medan de befann sig här var tiden inne för henne att föda, och hon födde en son, sin förstfödde, och hon lindade honom och la honom i ett case, eftersom det inte fanns plats för dem inne på hotellen i stan. Okej. Okay. Det stämmer precis. Allt, det är en jättebra sammanfattning. Betala skatt, hotellkartan, case, barn. Och lite presenter och sånt har de väl fått. Ja, det är klart. Det får ju alla de får barn. Ja, men exakt. Jaha. Och just det, och så, vem skulle ha pengarna här då? Anders Borg. Skatten ska han ha. Just det, för vi läste ju här. Det låter lite grann som det här. Alltså du hade lite ord med det där som var lite gammaldags nästan. Så det påminner det lite grann om det. Påminner om det som står här. Vi kollar om det står något då. Vi kollar här. Gissa om jag har glasögon på mig. Nej, jag skojar bara. Jag kan se de här stora bokstäverna. Lyckas. Var det Lyckas 2? Nu hade jag en löst där. Ja, precis. Ja, jag kollar. Jag ser lite grann. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det är precis det du sa. För några veckor sedan var det bestämt att man skulle åka till skattekontoret och betala skatt. Den här boken är den bästa bok vi har haft. Ja, jag tror det. Ja. Vi lägger den så här nu så att ni så där till och med. Så man ser den bara. Nu tycker jag att det är spännande. Det återkommer hela tiden. Bilden, Bibeln. Väldigt. Är det som man kan säga, historien upprepar sig kanske? Historien upprepar sig. Att det var Waterloo, det var en annan grej. Det kan inte ligga den sången, men era mormor och de kan den, tror jag. Så gammal är den. Men intressant detta. Intressant. Mysteriet med grabben på laget bredvid dig, va? Vad är det för speciellt med den ungen då? Vi får se, kanske vi vet imorgon. Kanske vi vet imorgon. Ska inte vi bort imorgon? Jo! Just det, vi ska på sådana här pysselkväll imorgon. Precis. Och göra, och då får ni följa med dit. Då filmar vi den här. Ses vi imorgon igen. Ha det bra. Hej. Hej då.